Hej och välkommen till en ny Wish-video. Det var ju en mindre evighet sen sist. Och idag ska jag testa något nytt. Det är alltid kul att testa något nytt. Men fortfarande hålla sig till ett vinnande koncept. Här bredvid mig så ligger 4 stycken lifehack-produkter ifrån Wish. Produkter som alltså ska underlätta mitt liv. Det tänker jag testa idag om de faktiskt gör. Så jag tycker att vi sätter igång direkt med den första produkten. Jag tänker att vi börjar med det största paketet. Det här är alltså, vad jag vet, en nackkudde. Men inte vilken nackkudde som helst. Vi öppnar. Jag vet inte ens om man kan kalla det nackkudde faktiskt när jag tänker efter. Ooh! Till och med fin förvaringspåse här. Den här tror jag faktiskt i och för sig att jag till och med skulle kunna testa här, sittande. Så det var perfekt att jag började med den. För de andra tror jag nog att jag kommer behöva ut och springa lite. Oj! Vilken uppblåsningsgrej! Alltså, ser ni den? Den här. Är tanken att ja, det kanske är här man släpper ut luften? Eller? Det här, jag behöver göra om min mun till en pump för att kunna blåsa upp den där. Det här är i alla fall, jag lägger in en bild här. Det här är vad det här är. Och nu ska vi se hur den funkar. Det ser också lite ut som en flysut. Hur man gör då? Man vecklar ut den, man blåser upp den och sen använder man den. Wow! Shit, vad yr jag blev. Den är upplåst. Här har vi den. Vi kan ta bort bilden nu. Här har vi den. Och den ser ju precis ut som den gjorde liksom på bilden. Så att där får den ju i bild versus verklighet mått full pot. Nu kommer vi till om den faktiskt är användbar. Jag tänker ju att det här är liksom en travel essential egentligen. Alltså någonting som typ när man flyger. För hur många gånger har man inte försökt att sova på ett flygplan? Och det har inte gått särskilt bra. Eller samma sak när man åker tåg. Det är inte jättebekvämt att sova på tåg. Men den här ska hjälpa dig. Jag gör så här. Här kan du då lägga dina armar. Och här kan du lägga ditt ansikte. Mm. Så här kan man ju sova. Men jag vet liksom inte riktigt. Är det här verkligen bekvämt? Jag sätter mig lite bredare. Det bästa med det här är dock att man kan sitta och sova så här. Och sen kan man fortfarande kolla på mobilen. Här. För att det är liksom, man ser in. Här. Man kan till och med sätta fast mobilen här inne. Fy fan. Bara det gör ju det här värt det. Jag kan använda den som en kompis. Luta sig mot. Sova åt sidan. Kanske ta lite väl mycket plats dock. Uppblåsbara saker är ju bra. Att man liksom köper någonting som ändå blir så här stort. Som man ändå liksom kan använda sig när man ska sova på planet eller tåget. Men den tar inte större plats än så här. Ja, men det här... Kommer jag använda den? Det är det som är frågan. Ska jag testa att ta ur lite luft? För det är lite sådär som att... Den här som sticker ut är lite i vägen. Så. Testa då. Så, gick och trycka på den knappen. Släppte den ut luft. Den var gjort för det. Oh, now we talk. Sen kan man också ha den så här. Om man hellre vill det. Man typ... Det här kommer bli användbart. Det här rekommenderar jag. Den gör mitt liv lite lättare. Precis som lifehacks borde vara. Eller ska vara. Och kan man göra. Kan man sova. 4 av 5. Ska vi ta nästa grej då? Det här blir min nästa grej. Det här ska då vara ett litet tangentbord. Jag vet ju såklart att det här inte har OÄÖ. Det är jag medveten om. Men
Det kan ju ändå vara bra typ när man ska... Okej, vad ska man använda det här till? Kanske jag ska berätta först. Det här kan man då koppla upp till TV:n, tänkte jag. För det står här att man kan koppla upp den till iPad, Xbox, mobil, TV-box, IPTV. Kan vi testa bara att koppla upp till mobilen? Då kan vi fortfarande sitta kvar här. Sen kan vi se om vi kan koppla upp till TV:n, för det är så jag tänker att jag kan använda det. För att vi har en Apple TV. Och det är så jäkla drygt när man ska skriva in typ inloggningsuppgifter eller någonting till en streamingtjänst. Och de inte har alternativet att man kan logga in på sin dator och aktivera det. Så man behöver sitta där och bara E, L. Ja, och så behöver man gå fram till faktiskt. Ni som Apple TV vet vad jag menar. Och då tänker jag att då kan man istället skriva Ella mellanslag grundel. Jag gillar mekaniska känslan i den här. Åh nej. Den har en sån. Perfekt. Varm TV och USB, så det är perfekt. Vi går ner och testar till TV:n direkt tycker jag. Välkommen till den något stökiga nedervåningen. Batterier. Och nu ska vi alltså testa om den här kan kopplas upp till våran TV som står precis här. Jag ber om ursäkt om det är lite ljust. Det är så ute nu för tiden. Vilket ju är jättetrevligt. Oj, den lyser. Wow. Jag tror att det är dig nu. Står vi på TV:n. Jag har nu stoppat i den där lilla USB-grejen i baksidan av TV:n. Grejen är att våran dosa till den här TV:n är trasig. Så TV:n spökar lite. Men nu är den på. Välj någonstans där jag vet att jag behöver skriva in saker. Typ sök. Nej. Här får vi ingen connection. Ska vi testa den i min dator istället? Som att jag vet att TV:n redan krånglar. Så, vi gör så här istället. Vi tar min dator. Den vet jag ju att den funkar felfritt. Så. Här gick den ju in. Oj, introduktion. Tangentbord känns inte igen. Okej. Det funkar. Att ha liksom ett sånt här litet, perfekt litet tangentbord. När man typ inte vill sitta med datorn. Okej, jag vill försöka få det att fungera med TV:n. För det skulle ju vara perfekt. Men alltså, det här är ju så jävla nice. Och sen kan jag gå in här. Så, jag vet inte om ni ser. Ni är ganska långt bort. Ska jag skriva hej. Ska jag go back. Jag kan gå in på... Jag kan gå ner här. Så. Hur klickar jag? Så, dubbelklicka. Kan jag söka på... Ella. Titta, kommer in på min YouTube-kanal. I am back. Och det är dags för nästa produkt. Två grejer kvar. Vi sparar det roligaste till sist. Det här är nästa grej. Det här ska då vara dammsugartillbehör. Den här grejen ska man alltså sätta på dammsugaren. Det här är väldigt, väldigt många små rör. Vilket gör att det här då kan, typ om man har någonting som sitter fast, att det kan liksom... Jag tror att det är lättare att man bara visar. Och då ser man ju också om den här fungerar. Och sen så ska man få ett universalt till dammsugaren. För att kunna sätta den så här, längst ut. Du ser, som det här till exempel. Nej, dum idé. Och dammsugaren, den står här. Så den här ska ju då bara gå och sättas på så här. Eftersom den så till den här adaptern. Jo. Jo, det kanske jag behöver. Och nej, den passar inte. Jag testar att typ sätta en snodd eller någonting så att det blir... För den är bara liksom, den är typ som att den passar fast den är lite, lite stor. Snoddar är så himla bra för typ allt. Var man än... Och problem med. Hämta en snabb så blir det bra. Så, nu sitter den. Då ska vi alltså testa att dammsuga med den här.
Där var det smutsigt. Men jag tror inte att det är smutsigt på det här sättet. Nej. Smuts som typ sitter åt lite. Ja, det funkar ju. Men jag funderar liksom vad det är till för. Det här kan inte vara rätt. För det här skulle jag nog säkert kunna få bort även med den här. Nej, det gick faktiskt inte bort när jag gjorde bara med det här. Men när jag kunde riva lite samtidigt med de här så gick det faktiskt bort. Kanske att man kan använda det typ på tyg och sånt där också. Nej, den får ändå godkänt. Skulle säga 2,5 av 5. Och det har blivit dags för sista grejen. Här har vi den. Och den här har jag faktiskt i en situation i mitt liv varit i behov av. Vilket man kanske inte tror. För det här är nämligen till en borrmaskin. Sätter man fast på borrmaskinen för att sen kunna använda borrmaskinen som, ja, det här är väl egentligen en toalettborste. Men en gång skulle jag, eller egentligen skulle pappa, borsta väldigt mycket potatis och försökte då sätta fast en diskborste, eller om det var en oanvänd toaborste, för att kunna liksom göra det direkt i en hink med en borrmaskin. Det gick inte, för att den gick inte att sätta fast. Så att då hade han verkligen behövt den här. Sen, om man till exempel ska skura rent en yta. Jag tänker testa den här som diskborste och se hur bra det här är. Och sen får man en liten som man kan använda till annat. Jag skulle kanske inte använda den här för att göra rent våran vita trapp. Däremot, om man ska måla om någonting som är i trä och man kanske ska slipa bort färg, då tror jag faktiskt på den här, för att den är ganska hård. Eller typ om man ska göra rent någonting utomhus tillsammans med såpa, att typ göra rent golv utomhus eller någonting, då tror jag fan på den här. Men vi ska testa att diska med en borrmaskin. Att se någon diska med en borrmaskin var förmodligen ingenting som du förväntade dig när du vaknade i morse. Men här är det. Det här fungerar alltså så att det här är precis som en vanlig, vad heter det, beslag till en förlåt, skruvdragare. Det är ingen borrmaskin. Funkar kanske på en borrmaskin också. Men man sätter alltså fast den. Så, precis som vanligt. Sen är det bara att köra. Jag skulle kanske inte ställa toaletten med den här, för att du får liksom köra ner hela handen. Så att jag skulle nog faktiskt använda den här mer som en sån här grej. Här har jag förberett en relativt smutsig tallrik. Jag tänker att ni får komma lite närmare nu när vi testar det här. Kör vi. Jag tar lite vatten på. Så. Lite. Kör vi. Ganska tungt att hålla emot, men ren, den känns ren, absolut. Skulle nog säga att den blev minst lika ren om jag hade använt en vanlig diskborste. Och det känns som att det här går väldigt mycket fortare och väldigt mycket lättare än att diska med en borrmaskin. Den här, jag skulle nog snarare använda den här om jag skulle göra rent en större yta eller någonting. Eller någonting som kanske sitter jätte hårt. Kanske som det alternativet jag tog där uppe, att om man typ ska göra reda ett golv eller någonting och inte vill stå och skrubba med liksom en handskrubb, då hade jag använt den här. Men jag skulle inte använda den och diska med. Så den får 3 av 5. Det var alla grejer jag skulle testa. Och om ni tyckte att det här var en rolig grej och tycker att jag ska göra en del 2, så tänkte jag att om den här videon får 1000 likes, då vet jag att ni verkligen tycker att det här är bättre än vanligt. Så om den här videon får 1000 likes, så gör jag en del 2. Så kom ihåg att gilla den här videon om du tyckte att det var en kul grej. Och självklart prenumerera om det, så att du inte redan gör det. Så ses vi snart igen. Hej då!